kom inte särskilt långt där. Ja, det är en första lina här med Vautne, Engholm, Berglund och Färjestad som ska leverera och plocka. Den här dumpas bara ner vidare av Joel Larsson och där är ledningsmålet! En sargretur som Larsson lägger beslag på Örebro egentligen. Ja, Färjestad vinner pucken och här kommer kvitteringsläget! Men Herman Liv, han är omutlig idag. Tempot lite här nu då i Örebro-laget. Här kommer ett direktskott tätt utanför, men det är en sargretur igen och då är det 2-0. Filip Toling dubblar Örebros ledning. Kanske läget för reduceringar. Nej, pucken vill inte in för Färjestad. Här kan det komma 4-0 också. Det kommer det göra också, för han kan defilera in den här pucken. Zetterberg. Ja, det var jämnt länge. Det var 0-0 länge. Sedan en sargretur som ställde Höglind. Örebro är svenska mästare i J18 för andra året i rad. Vi gratulerar!